En sped fågel föll från ett högt träd rätt ner på en stum, låg kyrkogårdsmur. Som av ett under var hon helt oskadd. Och efter att ha kommit till sans tog hon dessutom en vinglig men kunnig flygtur och återvände strax till muren. Nu skulle allt ordna sig. Om hon ville kunde hon återvända till boet, men troligare var att hon skulle vidare ut i världen. Det skulle hon inte. Dagar gick. Fågeln verkade inte ens snegla åt tanken på att överge muren. Hon trippade, fann ingen föda, gladdes, magrade, sjöng och dog så mot muren.